Vackra vidsträckta Österbotten kan på sina ställen också vara karrigt och otämjbart. Därför har vi i alla tider sett till att vårda de resurser vi haft. Vi har anpassat oss, sett till att det lilla räckt till många. Vi har gjort det allra bästa av våra fantastiska råvaror. Vi har tänkt om, tänkt nytt, tänkt gott. Och vi har aldrig gett oss. Tusentals år av envishet har gjort Österbotten till en region som lever och andas hållbarhet. Besök Österbotten. Hållbart av ren envishet.